neråt. Vart Så neråt? är det. Rakt ner. Så är det hela vägen höger och vänster. Åh jävlar! Mikkel. Lite! Du får kört. Ah! Fuck! Åh jävlar vad kills det kommer upp då. Ser du killstreaken? Nej, jag ser inget, det laggar. Dö inte. Nej, de är döda tror jag, snart. Jag sitter fast. Ja, en båge låg där. Och då är det här 10-10 verkligen. Har du dödat eller? $620 kills.